Falsterbo Halvöns havsområde är ett drygt 40 000 hektar stort naturreservat. Det ingår också både i EUs nätverk av ekologiskt värdefulla områden, Natura 2000, samt i Helcoms nätverk av Marine Protected Areas. Naturreservatet sträcker sig från strandlinjen ut till ett djup på 18 meter. Sommaren 2020 lät Länsstyrelsen Skåne inventera havsbotten genom att videofilma över 300 provytor spridda i området, och här visas ett urval av filmerna. Havsområdet domineras av sandbottnar. Det finns dock områden med finare och grövre sediment. Runt Falsterbohalvön går strömmar som får med sig och omflyttar sedimentet. I vissa områden är strömmarna så starka och sedimentförflyttningen så stor att vegetationen inte kan växa här även om solljuset räcker till. Salthalten varierar mellan 7-12 psi och även det påverkar vilka arter av djur och växter som kan leva här. Sandbottnen kan se öde ut, men många organismer lever istället nedgrävda i sanden. Man kan bland annat se spår av sandmaskar i videon i form av högar av exkrement. Fiskar lever också här men skräms lätt bort av videofilmsutrustningen och är därför svårfångade på film. På de allra grundaste skyddade bottnarna runt en halv till en meter finns ängar med kärlväxterna nater och nating. Här växer även kransalger. Kransalgerna tillhör grönalgerna och är begränsade till brack och sötvatten. Man kan även se en hel del fintrådiga alger som påväxt, det vill säga att det fäster vid annan vegetation eller andra organismer och därmed också skuggar dessa. Lite större djup, 1-8 meter, finns stora områden med en annan kärlväxt, ålgräs. Ålgräs bildar ofta sammanhängande ängar som även det är en viktig biotop för många arter, till exempel bland fiskar och fåglar. Ängar av nate, nating och ålgräs används av många fiskarter för lek, uppväxt och födosök. Ålgräset tar upp och lagrar stora mängder näringsämnen och kol. Dessutom bidrar ålgräsets blad, rötter och jordstammar till minskad erosion. Mänskliga aktiviteter i form av försämrad vattenkvalitet, nedsatt ljustillgång och exploatering påverkar ålgräset och andra kärlväxter negativt. Tunnskalig småhjärtmussla, som tidigare hette Köpenhamnsmussla, kan ses fastsittande på ålgräs. Arten räknas idag som sårbar enligt Artdatabankens rödlista 2020. Blåmusslor täcker stora ytor av havsområdet runt Falsterbo och bildar så kallade biogena rev. Dessa rev förekommer på djup mellan en halv och 17 meter. Grundsandbotten med blåmusslor finns utspritt över området, men främst i de yttre delarna. Blåmusselbankarna skapar en tredimensionell struktur som ger skydd och möjlighet att söka föda för andra arter. Vissa fågelarter, som till exempel ejder och alfågel, äter gärna blåmusslor. Blåmusslor är en filtrerande art och får därmed sin föda genom växtplankton i vattnet. Mänsklig aktivitet i form av till exempel muddring, dumpning och exploatering i havet är ett hot mot blåmusslorna. Ett annat hot är stillahavsostronet, en invasiv art som konkurrerar med blåmusslorna om plats. Falsterbohalvöns havsområde är i stora stycken unikt med sina stora variationer i naturmiljöer. Särskilt gäller det de rika ålgräsängarna med tunnskalig småhjärtmussla, blåmusselbankarna och de produktiva grundbottnarna som är viktiga uppväxt- och födosöksområde för många fåglar och fiskar.